Om 3 minuter kommer ni att veta mycket mer om matfett än ni vet nu. Det här ska nämligen handla om masala. I en masalaflaska är det masala majsolja. Majsolja är ett väldigt bra matfett. I majsolja är det nämligen bra sorts fett. Sånt man kallar flerumättat. Det finns andra sorters matfett också, sådana som inte är flerumättade. Och de är inte lika hälsosamma för oss människor. Men majsolja är en bra sorts fett. Åtminstone masala majsolja. För det är faktiskt skillnad på majsolja och majsolja också. Masala majsolja är av mycket hög klass. Jag tror helt enkelt inte det går att göra en bättre majsolja. Alltså, masala, matfett, majsolja. Nu ska jag visa hur man steker i masala. Det är inte alls konstigt. Man har en biff och en stekpanna. Precis som när man steker med sådana där andra sorters matfett, smör eller margarin eller vanlig olja. Sen häller man lite masala i pannan. Såg ni hur lite? Bara som en gammaldags femöring. Det räcker. Masala är drygt. Nu vet jag att det finns de som påstår att det ryker när man steker i olja. Det är bara dumheter. Använder man en så bra olja som masala majsolja så kan man steka i mycket hög temperatur som snabbt täpper till köttets porer så att all den goda köttsaften stannar kvar. Och ändå ryker det inte. Här är ett bra knep. Ta svavlet av en vanlig tändsticka och stick ner den i masolan. När det pyser om den så här så är masolan precis lagom het att steka i. Nu är biffen klar. Till den skulle man ju vilja ha lite potatis. Friterad potatis. Eller pommes frites som de säger utomlands och i korvkioskerna. Mycket enkelt. Fritera i masala. För masala är en bra majsolja med en bra sorts fett och med mycket hög ryktemperatur. Det var biffen och potatisen. Nu skulle man ha lite sallad med en god dressing. Till den tar jag 1 del vinäger och 2 delar masala. Den är så fin så den varken luktar eller smakar. Precis vad man kan önska sig av oljan i en dressing. Nu har det snart gått 3 minuter. Nu vet ni att masala är majsolja. Bra majsolja med hög ryktemperatur. Bra majsolja som varken luktar eller smakar. Nyttig majsolja med bra sorts fett. Nu tänker jag äta biff. God middag.